President Clinton på viktigt Europabesök noterar framgångar, men här slant tungan. Tiotusentals svenskar begick brott nu i helgen. Det här kan ge ett halvår i fängelse. Och Sveriges bönder tar upp kampen mot Europa. Se kotletten i vitögat. Nyheterna med Lasse Bengtsson. Ja, vi ska självklart tala om regeringens budgetförslag också i den här sena sändningen. Och vi avslutar med en 20 minuter lång Lennart Ekdahl-intervju med finansminister Ann Wibble. Men vi tänkte börja med någonting. Jag tror de flesta som har hört talas om händelsen med eller mot sin vilja har blivit rätt intresserade av. I allra högsta grad så i USA, där Lorena Bobbitt blev nationellt känd efter att ha skurit av sin brutale mans penis. Just nu ikväll har rättegången börjat. Rättegången mot Lorena Bobbitt, som i somras skar av sin mans penis med en kökskniv, började idag under stort mediapådrag i Manassas utanför Washington. Lorena hävdar att hon amputerade sin man John Wayne Bobbitt därför att han våldtagit henne. Men i en tidigare rättegång frikändes mannen från denna anklagelse. I took the sheets off and I caught him. Lorenas försvarare hävdade idag att hon handlade under psykiskt tryck och tillfällig sinnesförvirring. Lorena Bobbitt hotas nu av 20 års fängelse för sitt dåd. Men samtidigt har hon delat den amerikanska kvinnorörelsen i två delar. Den som fördömer våld och den som visar förståelse för att en kvinna griper till kniven för att definitivt avväpna en våldsman. Så ska det handla om NATO-mötet i Bryssel, där USAs president Bill Clinton ju ska övertyga USA och världen om att han kan ta över världspolitiken efter den slipade George Bush. Fullt upp för Clinton och viktigt att hålla sig i form inför alla toppmöten. Under ett av dem är Tysklands mäktige förbundskansler Helmut Kohl, var det däremot frågan om Clinton höll sin tunga riktigt under kontroll. So, I was thinking of you last night, Helmut, because I watched the sumo wrestling on television. You and I are the biggest people here, and we're still a whole 100 pounds too light. We're too small. So far. Ja, det är som man ryser och man kan väl inte direkt påstå att leendena runt Clinton var hjärtliga. Men trots allt noterades idag ett par framgångar vid NATO-mötet. Today we have taken two giant steps toward greater security for the United States, for Europe and the world. First, this afternoon I joined our NATO allies in signing the documents that create the Partnership for Peace. I'm also pleased to announce that on Friday the United States will sign with Ukraine and Russia an agreement which commits Ukraine to eliminate nuclear weapons from its territory. USA har nu lovat att finansiera Ukrainas nedrustning för att lösa den långvariga tvisten. Ukraina är världens tredje kärnvapenmakt och har tidigare av rädsla för rysk nationalism vägrat att göra sig av med dem. Och nationalisternas framgångar i valet har inte direkt lugnat Ukraina. Idag skickade nationalisten Zjirinovskij en hälsning till NATO-mötet. It's impossible if military bloc troops will be near the border of Russia. It's beginning of the third world war if the troops of NATO will be near the border of Russia. Vid NATO-mötet i Bryssel var samarbetet med Östeuropa den viktigaste frågan. We shall not leave you alone. We care about your security. För att inte reta Moskva inbjuder NATO nu alla forna öststater utom Ryssland till samarbete, men inte medlemskap. Det så kallade partnerskap för fred innebär i praktiken skyldigheter snarare än rättigheter. NATO utlovar ingen militär hjälp, men de associerade medlemmarna kan delta i militärövningar och fredsbevarande operationer. Också Sverige och Finland kan nu delta i samarbetet. NATO-mötet avslutas imorgon och därifrån reser sedan president Clinton till Jeltsins och Zjirinovskijs Ryssland.
Så då till årets mest upphåsade mediajippo. Ja, det är inte jag som säger utan ekonomen Claes Eklund. Själv en av de deltagande skådespelarna, hans chef Kjell-Olof Feldt presenterade budgeten på 80-talet. Finansministern har mycket lite att säga till om när det gäller Sveriges ekonomi, hävdar Eklund. Man kan inte styra så mycket som man vill som finansminister, och man kan heller inte styra så mycket som politiker överhuvudtaget i moderna, små, öppna ekonomier som den svenska. Det är ett rollspel som vi ser Anne Wibble och Göran Persson och andra ägna sig åt. Ja, delvis är det naturligtvis. Precis som ekonomer och du och jag och journalister ägnar sig åt den här dagen när man spelar upp sina väl inövade roller och säger det som man förväntar sig om budgeten. Det är ingen tvekan om att regeringen här ligger väldigt högt om man jämför med andra prognosinstitut. Det är väldigt fegt, och det visar på att nu i och med att vi går in i en valrörelse så har man lämnat de politiska sakfrågorna. Nu handlar det bara om att behålla makten. Varsågod. Utan den här mycket snabba utvecklingen under några år i slutet på 90-talet så får vi inte upp sysselsättningen och ner arbetslösheten så som jag vill. Kanske finns andra som skulle vara nöjda med det, men inte som jag vill. Ja, nog är regeringens budget ett spel alltid. Tillväxten kommer att öka kraftigt, gissar Wibble. Som också hoppas på en rekordhög export 94 eftersom kronan flyter. Båda prognoserna kan kallas optimistiska. De riktigt svaga korten i budgeten är den enorma statsskulden, 1132 miljarder. Det stora budgetunderskottet, 172 miljarder. Och så naturligtvis arbetslösheten. Alltjämt 14%. Anne Wibble ska ju halvera arbetslösheten, få en tillväxt på 4% minst och dessutom hålla inflationen i schack. Är det ens teoretiskt möjligt? Det är teoretiskt möjligt, men det är mycket svårt, och jag tror, eller det är få som tror, att det är sannolikt att det sker med de förutsättningar som finns idag. Om man ska döpa 70-talet till oljekrisdecenniet och 80-talet till inflations- och spekulationsdecenniet, så är väl 90-talet återhämtningsdecenniet efter depressionen. Nu gäller det att beta av statsskuld och budgetunderskott, alltså få stopp på statsskuldens utveckling, minska underskottet och minska arbetslösheten. Alltså sanera, rensa gamla synder, lägga grunden för en ny tillväxt, och det kommer att ta tid. Under 80-talet satt du själv på Finansdepartementet och förberedde det jippo som presentationen av budgeten innebar. Var det en skojig uppgift? Ja, i alla fall i början. Men det är klart att efter ett antal år så blev det väldigt mycket teater, tyckte jag, över det hela. Vi upprepade ständigt samma saker om behovet att få ner inflationen, men vi fick ju aldrig med oss regering och riksdag och opposition och det egna partiet och LO och så vidare. Så att det blev mycket rök och ord och för lite handling till slut. En 20 minuter lång intervju med finansminister Anne Wibble kommer allra sist i den här sändningen. Nu måste jag erkänna en sak. Den gångna helgen begick jag ett brott. Ett brott som faktiskt kan skicka in mig på kurran i 6 månader. Jag erkänner brottet i viss förvissning om att jag ändå inte kommer att åka dit. Mina medbrottslingar är nämligen tiotusentals, ja kanske hundratusentals svenskar, som alla kastade ut julgranen på trottoaren nu i 13-helgen. Fast nu är det väl mer aktuellt med nu är glada julen slut, slut, slut. Julegranen kastas ut, ut, ut. Den visan är egentligen en uppmaning till Sveriges just nu vanligaste brott. Just att kasta ut julgranen ungefär precis hur som helst. I varje större ort i Sverige dräller gatorna just nu av julgranar. Utslängda på ett helt lagvidrigt sätt. Faktiskt kan det här brottet enligt renhållningslagen ge ända upp till 6 månaders fängelse. Och det är absolut inte gatukontorets sak att ta hand om dem heller. Nej, vi har ingen skyldighet, men å andra sidan så är vi tvungna att plocka upp alla granar som folk slänger på gatorna. Och det gör ju att våra entreprenörer får ägna sig åt det istället för att kanske hålla rent där det skulle behövas bättre. Och de är väldigt skrymmande och ställer till lite bekymmer. Vad ska man göra då om inte fastighetsägarna har satt upp någonstans i rad dem? Ja, då får man väl försöka gå ner till sitt vanliga soprum. Nåja, hittills har ingen enligt vad nyheterna funnit blivit fälld för olaglig hantering av granar.
Och en del tycker väl att de gör rätt när de lägger dem i någon container. Men se, det får man inte göra hur som helst det heller. Nej, egentligen får de inte det, men det är, som jag sa till dig tidigare, att både jag själv i stan så gjorde det likadant. Lättaste sätt att bli av med ett kast i containern. Hur länge håller du på sen det här graneländet? 14 dagar till ungefär. Ja, det får bli plastgran nästa år, det hör jag tydligt det. Eller i år redan förresten. Den svenska importören av flingmärket Kalaspuffar beslöt idag att dra tillbaka över 50 000 paket från affärerna. Anledningen är, har det visat sig, att honungsytan kan dölja en hård, opuffad vetekärna från vildvete. Och sådana kan skava när de passerar halsen och orsaka hosta och irritation. Det är engelsmän som har klagat och nu ska Kalaspuffar gå tillbaka till det gamla kanadensiska vete som han tidigare använde. Och nu en nyhet för alla realistiska svenska konsumenter av mat. Det vill säga alla som förstår att köttet ni äter också kommer någonstans ifrån. Till exempel från en liten söt kalv eller lammunge. Eller är ni för blödiga för att se kotletten i vitögat? Peka ut biffen redan i livet. Det handlar hur som helst om att Sveriges bönder nu i och med EES-avtalet måste börja tänka på ett nytt, mer kommersiellt sätt. Vad är nu detta? Kalvadoption för öppna landskap. Skylten möter oss utanför Hargs gård i södra Uppland. Och hit strömmar hungriga konsumenter för en lite annorlunda sorts matinköp. Är det det jag ska äta upp sen? Ja, du är fin. Du blir hoppet och det blir så, ja. Det är så här i livet. Hur är det att se kotletten i vitögat? Jo, det går alldeles utmärkt. Den smakar superbt. Din kalv, den är ju efter den kon som stod längst bort där. Istället för att gå till mataffären får kunderna här sina biffar utpekade redan i livet. Djuren säljs så att säga på rot och kunden kan studera deras uppväxt från kalv till färdig köttbit. Ja, man vet hur de är uppfödda. Man tror ju i alla fall då att det är lite bättre kvalitet på köttet. Det är ju roligt att se folk som uppskattar och ser att man gör någonting. Svenska bönder ska nu slåss på en öppen Europamarknad och kalv- och lammadoption är ett försök att hitta nya specialiteter. Förmedlingen mellan kunder och bönder sköts av kommunens politiker. Nu tror jag vi måste mera vara affärsmän, för att nu gäller det liksom att värna om den marknad som finns i Sverige. Kan inte bönderna sköta det själva? De kan det i väldigt stor utsträckning, samtidigt som vi vet att genom jordbruksfrågorna i vårt land och ute i Europa så har bönderna en lite knepig planeringssituation. Ska de lägga igen? Ska de göra sig av med djur eller ska de härda ut? Och vi tycker i Miljö- och hälsoskyddsnämnden i Sigtuna att de ska härda ut, och då är kalvprojektet ett sätt att jobba konstruktivt tillsammans. För bönderna innebär arrangemanget att man kan kapa åt sig lite av de pengar som annars hamnar hos mellanhänderna. Men det innebär förstås också att det ställs nya krav på dem. Vi fick ju veta att den här kalven fanns i ett naturreservat vid Västerängsudd. Och att det är ett område som vi vill bevara och väldigt artrikt. Och att det var väl väldigt bra att det går djur och beta där. Det får man ju ställa upp på då. Om man vill ha, sin kalv gå på Västerängsudd till exempel, då släpper vi dit en kalv så får han gå där. Visst låter det som en idyll. Det är bara att hoppas att det inte blir allt för många kunder som ångrar sig och i slutändan vägrar låta det adopterade djuret slaktas. Det kommer ett sent telegram nu ikväll att hovrätten i Tunis, i Tunisien, nu ikväll har dömt en tunisisk man till 30 års fängelse för mordet på 22-åriga Nina Eliasson i Bollmora söder om Stockholm. Det här ganska uppmärksammade mordet utfördes 1989. Dessutom dömdes mannen också för våldtäkt på en 16-årig kvinna från Tyresö. Han ska betala 40 000 kronor i skadestånd till henne. Vi talade ju för en stund sedan om ett par framgångar vid NATO-mötet i Bryssel. Däremot innebar mötet ingen ljusning för människorna i Bosnien. NATO står helt enkelt kvar vid sitt gamla löfte att flygbomba om och när FN begärde. De länder som krävde en snabbare insats fick backa. Och i Bosnien var det vardag.
området kring Vites i centrala Bosnien. Kroatiska styrkor försöker att besvara beskjutningen från bosniska regeringsstyrkor som är i överläge i det här området. Enligt FN försöker Bosnien att skära av de kroatiska försörjningsvägarna. Omkring 65 000 kroater uppges omringade av bosniska styrkor. De utmattade brandmännen i Australien börjar nu få kontroll över de över 130 bränderna. Ett lätt regn under morgontimmarna, lägre temperaturer och gynnsamma vindar underlättade idag arbetet. Men över 600 000 hektar mark har förstörts och det är inte bara människor som drabbats. Nyheterna har i ett antal reportage på sistone berättat att det händer saker på Kuba just nu. Till exempel att regimen flörtar med utländska affärsmän och att det är tillåtet nu mer för vanliga medborgare att äga dollar. Det här tycker en del är en mycket bra utveckling, men samtidigt finns det många som ser en annan sida av det som sker idag på Kuba. Gamla tryggheter som försvinner. Det moderna Havana. Den nya överklassens tillhåll. Här finns allt, om man har dollar vill säga. Men Adrian Betancourt äger inga dollar, så för honom blir det inte mer än ett bröd per dag och familjemedlem som ransoneringsboken föreskriver. Adrian och hans familj är trogen Fidel Castro och revolutionen. Man delar på det lilla som finns, vägrar att handla på svarta marknaden och klagar heller inte. Att barnbarnens matsäck till skolan blir knapp tar med jämnmod. Svårare är det att inte längre gå att få tag på mediciner till dottersonen Mauros astma. En burk konserverade aprikoser som visade sig vara päron blev dagens skörd. Inte mycket för en familj på sex. Yo era una persona obesa y él también. Bueno, eso me ha alegrado, ¿no? Porque ya no quiero ser más obesa. He bajado 50 libras. Y estoy muy contenta porque me siento muy ligera. Se hay que dar una situación positiva. Sí, sí. Lo que hace falta es que esto tenga su término porque, bueno, ¿qué va a pasar cuando llegue a mi peso ideal y siga bajando, ¿no? Ja, humorn kan kanske motverka hungern. Nu är det barnbarnen som får det mesta av den knappa mat som finns. Mauro och Boris leker gärna Spindelmannen, men deras favoritlek heter Revolutionen. Morfars berättelser har ersatt tv-serierna nu i elbristens tider. Och inga leksaker är så kära som Adrians gamla pistoler från tiden i bergen. Adrian är naturligtvis aktiv i partiet och han har ett halvt dussin uppdrag här i kvarteret. Men Mauros astmaattacker och avsaknad av medicin är en ständig och plågsam påminnelse om att Adrians trohet gentemot revolutionen inte i alla avseenden är besvarad. Och mest av allt är det kanske hans minne som håller principerna vid liv nu. Jag skulle vara överens med kapitalismen om de ger mig den i Sverige, eller om de ger mig den i Spanien, eller om de ger mig den i Inglaterra. Men om de ger mig den i Havana som jag kände i 57, allt som jag måste göra för att inte... En vanlig revolutionär familj i Havana. Trogen sin dröm, men lite förvirrad inför det nya, öppna klassamhälle som nu tar form och dessutom med revolutionens goda minne. Gissa vilket som är det populäraste rockbandet bland svenska ungdomar. Om man får tro en undersökning bland 600 ungdomar i Göteborg så är det faktiskt fortfarande 20 år efter splittringen. De här. Gamla Beatles i topp. Just det här är inspelat för 30 år sedan. Och de här är ju knappast förvånade över undersökningsresultatet, men jag är lika förvånad som ni möjligen är. Bob Marley är tvåa på den här Göteborgsundersökningslistan och Michael Jackson trea. Den populäraste svensken, Thomas Ledin på femte plats och Eva Dahlgren tolva. Så mer musik, en av dem är väl nästan i Beatles ålder skulle jag tro. Det blev nämligen klart idag att Sverige ska få ett nytt bluespar. Gamle konsekvente Peps Persson och den lite yngre Nisse Hellberg från Wilmer X. Åh, så vi är din kärlek.
att du blir drygt. Säger som i sättet du svek mig, och det är som i dagen du drog. Jag har ju blivit överlycklig när det äntligen dök upp människor som sysslar med det här med blues. Min favoritmusik är ju egentligen äldre än vad jag själv är. Kan du lära de unga något, tror du? Nej, det tror jag inte. Man kan inte lära ut sånt som blues. Alltså, det kommer inifrån, så det kan man bara hitta hos sig själv. Mm. Röster från Södern hette plattan. Vem kom på det? Det gjorde Nisse. Ja, det gjorde jag. Det lät lite som en sån här ensamt rop i motstånd i hårda tider. Varför är det så att skånska och blues passar så bra ihop? Ja, det är de här mjuka, böjliga diftongerna som vi har här. Och lite långsammare tempot liksom. Man ger sig tid helt enkelt. Vill bara koppla av. Så undrar jag om ni kommer ihåg den här järve grabben. Jim Miller blev ökänd världen över när han i november orsakade kaos på VM-matchen Bo Holyfield i Las Vegas. Nu har han slagit till igen. Igår försökte han nämligen landa i Los Angeles Coliseum under ett annat jättesportevenemang, slutspelsmatchen i amerikansk fotboll mellan LA Raiders och Denver Broncos. Trots att målet den här gången var betydligt större missade Miller med ett helt kvarter, som ni ser här. Och arresterades sen. Där dalar han ner. Envis rackare där. Ja, det var den första avdelningen av nyheterna. God morgon, imorgon bitti kan ni möta barnombudsmannen Louise Sylvander bland andra om mobbning tillsammans med ett mobbat barn här i studion. Dessutom Folkoperans duktige sångare Olle Persson. Och apropå budgeten, familjeekonomen Pia Nilsson om vad den betyder för den enskilde. Och det för att stå osökt över på Lennart Ekdals intervju med dagens huvudperson, finansminister Ann Wibble.